Välkomna till gudstjänst på Midfastosöndagen. Temat för den här dagen är livets bröd. Kollekten idag går till Akt Svenska kyrkan. Coronapandemin tvingar miljoner människor till ett liv i extrem fattigdom och hunger. Behoven är stora och kommer fortsätta att öka. Genom Akt Svenska kyrkan kan du bidra till att mätta familjer, motverka ökande våld mot kvinnor och barn och stödja människor för att resa sig starkare efter pandemin. Tillsammans kan vi göra skillnad, du och jag. Vi kan swisha in vår gåva till 123 28 189 79. Låt oss nu lyssna till våra kyrkklockor som ringer in till vår gudstjänst. Så ska vi sjunga psalm 298 och vi sjunger de två första verserna. Gud, du som är livets början och slut, du låter jorden ge oss mat och ger oss uppgiften att dela den rättvist. Du låter oss få del av din sons närvaro i nattvardens bröd och vin. Ur din generösa hand får vi ständigt ta emot livet så att vi själva kan ge i överflöd. I Jesu Kristi namn. Amen. Så ska vi lyssna till den första dagens texter som vi hämtar från andra Korintierbrevet, det 9:e kapitlet.
Gud förmår ge er allt gott i överflöd, så att ni alltid har allt vad ni behöver och själva kan ge i överflöd till varje gott ändamål. Det står ju skrivet: han strör ut, han ger åt de fattiga, hans rättfärdighet varar i evighet. Han som ger säd att så och bröd att äta, han ska ge er utsäde och mångdubbla det och låta er rättfärdighet ge god avkastning. Så lyder Herrens ord. Du vill tacka dig. Så ska vi sjunga psalm 689. 689. Vi får lyssna till dagens evangelietext som vi hämtar från Johannes evangeliets 6:e kapitel. Jesus for över till andra sidan av Galileiska sjön, eller Tiberias sjön. Mycket folk följde efter därför att de såg det tecken han gjorde genom att bota de sjuka. Och Jesus gick upp på berget och satte sig där med sina lärjungar. Det var strax före judarnas påskhögtid. När Jesus lyfte blicken och såg att så mycket folk var på väg till honom, sade han till Filippos: var ska vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta? Det sade han för att pröva Filippos. Själv visste han vad han skulle göra. Filippos svarade: det räcker inte med bröd för 200 denarer, om de ska få en bit var. En av lärjungarna, Simon Petrus bror Andreas, sade: här är en pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Men varför slår det till så många? Jesus sade: låt folket slå sig ner. Det var gott om gräs på den platsen, och det slog sig ner. Det var omkring 5 000 män. Jesus tog brödet, tackade Gud och delade ut åt dem som låg där, och likaså av fiskarna, så mycket som de ville ha. När de hade ätit sig mätta, sade han till lärjungarna: samla ihop bitarna som har blivit över, så att ingenting förfars. De samlade ihop dem och fyllde 12 korgar med de bitar av de 5 kornbröden som hade blivit över när de ätit. Då människorna såg vilket tecken han hade gjort, sade de: detta måste vara profeten som ska komma hit till världen.
Men Jesus, som förstod att de tänkte tvinga honom med sig för att göra honom till kung, drog sig undan till berget igen i ensamhet. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Då och då blossar debatten upp om maten vi äter. Braskande rubriker i media och upprörande tv-inslag får många av oss att gå i taket. Hur kan det få gå till så här? Någonting måste göras med en gång för alltid. Det kan handla om kravmärkning som inte fungerar i verkligheten. Om djur som far illa eller slakterier som inte bedövar djuren på rätt sätt innan slakt. Om köttfärs vars datummärkning gått ut och som blandas med ny köttfärs och säljs i butik. Som om allt vore nytt och fräscht. Eller så handlar det rätt och slätt om all den mat som slängs. Ofta helt i onödan. Det som händer inom livsmedelssektorn väcker så mycket frågor inom oss. Är att maten ibland är så billig som gör att vi blir lurade som kunder? Då borde dyrare mat vara en garanti för bättre kvalitet. Men är det alltid så enkelt? Är lösningen kanske att gå över till närproducerat? Eller att helt enkelt gå över till vegetariskt och lämna allt kött åt sidan. Ja, det finns mycket att fundera över när det gäller vår mat. Och det är ju inte så konstigt eftersom maten tillhör våra mest grundläggande livsvillkor. Och därför är det heller inte så konstigt att Jesus när han talar om sig själv talar om sig som livets bröd. Det vill säga som en påminnelse om allt det där du och jag behöver för att kunna leva. Maten i form av bröd eller andra livsmedel hör dit. Men också mycket annat som vi inte kan leva utan. Men för att du och jag ska komma nära honom, för att han ska bli en del av dig och mig och växa i oss, så måste påsken ske. Påsken som handlar om vetekornet som faller i jorden och dör för att ge liv. Det är både en beskrivning av det som sker i ett sädesfält och en beskrivning av hur livets Herre blir en del av våra liv. Midfastosöndagen, precis som alla andra söndagar, handlar om det här. Om erbjudandet som räcks oss. Att ta emot honom som är livets bröd. I tro får vi ta emot. Tron som är så ihopkopplad med kärlek. Jesu kärlek till varenda en av oss. Hans kärlek som vi möter på korset och sen i den tomma graven. Som påminner oss om att han har betalat inträdesbiljetten till evigheten för dig och mig. Därför kan han vara livets bröd. Så påminns vi om det som vi skulle kunna sätta som en rubrik på den här dagen. Att allting har ett pris. Det gäller allt, även Jesu kärlek. En kärlek vi får dela med varandra. En kärlek vi helt enkelt får omsätta i våra liv. Ja, berika våra liv med. Ja, allting har ett pris. Det är kanske det som skandalerna inom livsmedelssektorn också påminner oss om. När maten tar en allt mindre del av de flestas inkomst så kanske priset är det som vi ser i form av fusk och lurendrejeri. Jag har tagit med mig en chokladkaka hit idag. För att påminna oss om det här.
För inom kakaoindustrin är det väldigt tydligt att priset på chokladkakan inte är hela priset. Det är bara en del. Den andra delen betalar odlarna genom att deras barn tvingas arbeta istället för att utbilda sig. Eller så betalas priset i form av en förstörd arbetsmiljö eller miljö. Det här har vi påminns om de senaste veckorna. Då nyheten om hur 8 barn från Elfenbenskusten för sina och tusentals andra barns räkning har stämt internationella chokladjättar som Nestlé och Mars för slavarbete. När den nyheten kablades ut över världen. Men den här chokladkakan jag tagit med mig idag, den påminner oss om att det behöver inte vara så. Den här chokladkakan bär på ett märke, Fairtrade. Fairtrade bygger på principen att betala det verkliga priset. Hela priset, det gör den därför lite dyrare. För när du och jag handlar sån här choklad, då får odlarna skäligt betalt. Den som gör att föräldrar kan investera i sina barns utbildning, det gör att hela samhällen kan lyfta sig. Och det finns fullt av bevis på att det verkligen fungerar så. I omtanke om varandra så betalar vi det fulla priset och är med och bygger en bättre värld. En rättvisare värld. Vi pratar inte bara, vi handlar också. Idag på midfast och söndag som handlar om livets bröd påminns vi både om vad Jesus gör för oss och vad vi kan göra för varandra. Det här är en dag då vi kanske mer än vid de flesta andra tillfällen under året påminns om brödet som delas för vår skull, ja för världens skull. Idag illustrerat genom den välkända berättelsen om brödundret, eller kanske skulle vi säga brödundren. För den här berättelsen innehåller egentligen 2 under. Det första handlar om hur Jesus har 5 bröd och 2 fiskar mättar mer än 5000 personer. Jesus nöjer sig inte med att ge dessa längtande människor deras själar näring. Han ser också till att kroppen får sitt. Det andra undret handlar om att de som samlas för att lyssna till Jesus delar med sig till varandra så att alla kan äta sig mätta. De skulle ju ha kunnat plocka undan för egen del, sparat, så att de hade mat framöver. Men det var inte vad som skedde. De delade istället med sig till alla andra. Däremot så sparade lärjungarna det som blev över på Jesu uppmaning, så att inte värdefull mat skulle behöva kastas bort. När jag läser den här texten tänker jag särskilt på den lilla grabben som var den som delade med sig från början. Vilket föredöme. Han är ett barn bland alla kloka vuxna. Han skulle ju ha kunnat sagt, det är min mat, ta inte den. Den ska räcka flera dagar, eller de andra kan väl fixa sig egen mat. Om det ena undret handlar om Guds ingripande som gör det omöjliga möjligt, så handlar det andra om vad som händer när vi människor tar fram det allra bästa i oss. Att vi delar med oss. Ett av många sätt vi kan göra det på så här under fastan, det är genom akt Svenska kyrkan. Och idag får vi göra det genom dagens kollekt. Det är en av utmaningar till oss den här dagen. Att dela brödet med våra syskon runt omkring i världen. Vi lever ju trots allt alla under samma himmel. Än idag ekar Jesu fråga i berättelsen. Var ska vi köpa bröd så att alla får något att äta? Det vill säga, hur ska vi göra så att det räcker till alla? Ska
Ska vi låta pandemin som grasserar över världen göra oss inkrökta i oss själva och bara tänka, bara jag har, det är det viktigaste. Eller lyfter vi blicken och ser ut över världen för att konstatera att det är under som Jesus gjorde när han förvandlade fem bröd och två fiskar så att det räckte till alla, att det är möjligt än idag genom att vi delar med oss av det vi har. Vad blir ditt och mitt svar? Om vi gör som människorna i evangeliet, delar med oss till varandra eller handlar rättvist via till exempel Fairtrade, så tror jag dessutom vi kan vara säkra på att det vi äter smakar extra gott. Nu ska vi sjunga en sång som handlar om det här, dela med dig. Skriven av Tore Littmark, och som många som varit engagerade förr i världen i Lutherhjälpen kunde förknippa just med Lutherhjälpen. Dela med dig. Dela med dig, bana väg för Herrens fred. Låt ditt hjärta flöda över. Dela med dig, tro och bed. Vi sjunger. Tillsammans be. Gud, till dig som ger liv åt minsta varelse i världen, ber vi om bröd åt alla. Alla människor, både för livet på jorden och för evigheten. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du ser den hunger som finns i världen, den som handlar om livets nödtorft, om mat och dryck, men också hungern efter rättvisa och mening i livet. Hjälp oss i den rika delen av världen att dela med oss till dem som lever under fattigdomens gissel. Bevara världen från materialismens frestelse. Hjälp också fler att förstå att människans inre hunger fodrar det himmelska bröd som du kan ge. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hjälp alla som förvaltar vår kyrkas pengar att göra det så att det bidrar till att skapa en rättfärdig världsordning. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, hjälp oss var och en att ta sådana steg i våra liv att vi genom enkla handlingar i vår vardag kan bidra till bättre levnadsförhållanden för varje människa som har det svårt. Tack Gud för att vi får dela med oss till varandra av allt du ger oss
Och tack Gud framför allt för att du mättar oss med det livets bröd som du själv är. Tack för ditt ord och dina sakrament som bygger upp oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för alla gåvor som vi får ta emot ur din hand. Du som vill mätta oss med det som vi behöver. I Jesu namn. Amen. Låt oss så tillsammans be den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Nu ska vi sjunga tillsammans psalm 252, vers 1 och 2. Välsignelse. Herren välsigne er och bevar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er sin frid. I Faderns och Sonens, den helige Andes namn. Amen. Thank you.
gudstjänst är slut. Låt oss gå i Herrens.